Samuel, du ska lämna Djurgården och dra till Italien. Du får berätta själv. Nej, men det stämmer. Jag drar till Rom. Spelar i Roma, i Italien. Det är otrolig känsla. Jag får nypa mig lite i armen för att förstå det. Jag är sjukt glad och min tid i Djurgården har varit helt oförglömlig. Ända sedan jag kom för i princip ett år sedan så har jag bara haft bra stunder i laget och med ledarstaben och med alla runt omkring. Supportarna har varit guld. Har fått support från dag ett egentligen. Så lämna... Jag lämnar inte, jag byter. Men det är sånt här, man kan ändå inte tacka nej. Nej, så är det ju. Och jag vill ju vidare i min fotbollskarriär. Så när tillfället gav så vill jag hoppa på det. Och det är svårt att säga nej till. Så jag är otroligt ärad att få chansen. Kan du berätta hur det gick till när du fick höra om, liksom, om Romas intresse? Nej, men jag fick höra det först genom min agent. Att de var intresserade. Och sen var det väl egentligen ett snack mellan agent, dem och Bosse egentligen. Till så för några dagar sedan fick vi veta att det var hade klaffat. Hur reagerade du när du fick höra det första gången? Nej, men såklart glädje. Och liksom sorg vad jag lämnar. Jag som sagt har varit så otroligt ärad att få komma till Djurgården och få ta del av allt det här som jag upplevt det senaste året. Och otroligt glad över vad som kommer skall också. Det ska bli roligt. Vilka är dina bästa minnen som du tar med dig härifrån? Allsvenska debuten vill jag komma ihåg. Mjällby borta första året, förra året. Och få göra debut och ändå... En bra match var... Det var en bra start. Och sen bara alla hemmamatcher egentligen med det otroliga stödet vi får varje match. Det är oförglömliga matcher jag har spelat. Så jag har bara alla att tacka egentligen. Din utvecklingskurva går ju spikrakt uppåt. Hade du kunnat förutse det här, liksom, att det skulle gå så här bra när du kom till Djurgården? Nej, det är väl svårt. Det var väldigt svårt. Jag hade väl hoppats på så mycket minuter som möjligt. Och sen blev det lite mer än så. Så jag, som sagt, jag har sagt det förut. Jag har bra spelare som jag spelar med och staben som hjälper mig på sidan av också. Och fys-team till allt vad det nu är. Jag får hjälp på och utanför planen att kunna prestera när jag väl spelar. Och sen när jag väl spelar har jag bra spelare runt mig. Då blir det lätt att prestera. Är du lite nervös att flytta till en klubb som Roma där man inte har liksom språket naturligt och sådär? Absolut. Det kommer ju såna grejer också med. Flytta utomlands för första gången. Längre bort från familj och vänner och så. Det blir nog en utmaning till en början, men förhoppningsvis kommer jag in i det snabbt. Hur ser närmaste tiden ut då? Du drar i Italien redan imorgon, va? Ja, så är planen. Och sen är det väl läkarundersökning och skriva på. Och sen köra på där. Har du varit i Italien mycket förut? Nej, 2-12 gånger. Ja, Samuel, stort tack för den här tiden. Det har varit fantastiskt att ha dig i Djurgården. Tack så jättemycket. Det är en ära.